Så, då har vi kommit fram. När man har åkt en stund med Quantum Drive så måste den kylas ner. Det är lite tråkigt, men så är det. Samtidigt kör vi kalibreringen och den gör sig ordning. De här sekunderna som det tar att kalibrera och göra om, det är segt. Så, nu kan vi flyga igen. Jag hoppas att Lorville är i solen. Så ser vi hur vacker. Och det är ganska häftigt med den här staden är, för det är ju till en stad vi ska. Så det som händer nu är att vi rullar planeten och kommer runt på andra sidan. Ja, det är kanske morgon. Det finns moln runt, så i början nu så behåller jag den här på tills jag hittar mina referenspunkter. För det första så flyger jag upp och ner på. Jag behöver inte ha det för jag ser mina referenspunkter direkt. Wow! Så vi ska ner hit. Så då kör vi. Detta är rymdstationen. Det här är ju mitt i natten. Så vi drar på lite. Så nu flyger vi genom molnen och kommer ner mot planeten. Jag kan reglera med hjälp av mus, eller med hjälp av mitt mushjul, hur snabbt jag får flyga. Så nu har jag kommit in där vi inte får skjuta och det är ett område vi inte får köra in på om man inte har tillåtelse. Ge mig laddningsstället. Och nu kommer vi snart få en fråga att vi ska anmäla oss. Den lilla ljusa bågen där nere, det är ett annat skepp. Är den röd så är det någon som har fientlig. Då har de vapen igång. Den här är lite svår att landa på. För det är ganska tajta utrymmen för att komma ner. Jag hade ju hoppats att han skulle röra av sig. Där kom den. Så går vi in och så begär vi landningstillstånd. Och då tänds det en liten bock med rund ring. Och det betyder att där ska vi landa. Och med rundring runt. Det jag sa, jag hoppas det. Och så sagt, det kan vara lite trångt när man ska ner och landa här. Jag brukar kliva ur. Helt enkelt därför att man ser bättre. Så, vad tror ni om det? Går långsamt neråt. En liten bugg de har i spelet är att Quantum Driver, även om man stänger av den, så låter den som ligger på tomgång. Det var det lite mullrande ljudet ni hörde.
Då får man slå på den en gång och sen slå av den. Det ser väl bra ut. Och sen när man kommer ner en bit, man kommer under det här kraftfältet som finns här, då slår vi, trycker vi på en. Det vill den inte. En, då gör vi en, då låter vi skeppet göra en automatlandning. Nej, den vill inte. Nu då. Så, nu. Och då lägger den sig helt rätt och så landar den. Då blir det väldigt lugnt och försiktigt. Det är trevligt. Och när den har landat nu så slår vi av motorn. Och sen så fyller vi på bränslet. Alltid fylla på bränslet. Det är, bränslet kostar lika mycket överallt, tack och lov, så att man behöver inte fundera på det. Men då är vi framme. Då ska vi ut på stan. Då kliver vi ut. Du ser, alltså det här är en jättehangar. Vi hade tur idag. Vissa av de här ställena man kommer till så är hangarerna så små så att man knappt får plats. Men vi hade tur idag så att vi tar och springer. Och det är också ett väldigt bra sätt att känna igen vilka det är som är riktiga spelare och vilka det är som är figurer från spelet. För människorna, de springer. Alltså spelarna springer. Medan de som tillhör spelet, de gör det inte. De går eller står still eller står uppe på bord och stolar. Och ja, det är lite så. Det vi ska göra nu först är att lägga skeppet på i lagra det. Här inne ligger en av platserna man kan köpa skepp. Det här är ett skepp som jag ska köpa efter. Den kommer komma ut tillsammans med att de rensar, så kommer man antagligen att köpa det skeppet. Jag hoppas det i alla fall. Jag vill verkligen det. Det är ett snyggt skepp. Och det är dessutom en annan typ av gameplay. Det är Savage. Alltså, skrot handel. Men då åker vi och säljer våra varor. Det är väldigt mycket vakter här. Det finns en historia precis som var de olika företag med Orson som jag tillhör. Där mötte vi en spelare till exempel. Är ett väldigt bra ställe för arbetare, medan den här Lorwill som är på nu då, eller hur säger det, är ett väldigt totalitärt med hård, den och styr hårt och är ganska brutal mot sin arbetare. Du ser att jag bara blir törstig, men det är bara 99% som vi väntar en stund. Springer man för mycket så är det som i verkligheten. Man blir andfådd. Och hjärtat kommer igång och sätter igång. Så att, ja. Det är nästan som i verkligheten. Jag tycker det här är vackert. Alltså, det är häftigt att de har gjort det. Tyvärr så kan man inte gå överallt. Utan det är bara vissa ställen man kan gå till. Men det är ett stort spel. Allting som finns här är ju på riktigt. Det är alltså inga fasader som det kan vara i andra spel. Utan
du kan flyga till de enskilda husen och titta på dem och sådana saker. Men ja, det finns ju inget liv i dem idag. Jag hoppas så småningom att man ska kunna hyra eller köpa sig en lägenhet i de här husen där man kan lägga in sina egna privata grejer. Vi får se. Det är mycket som ska göras i det här spelet. Det finns hur många Youtube-videor som helst när man tittar på det. Nu är vi framme till de lite finare områdena. Och här ska vi upp och sälja våra grejer. Den här stackaren. Han sitter på golvet i stolen. Det finns en del sådana buggar som man, ni kommer se med jämna mellanrum. Väldigt mycket vakter. De bara liksom står och inte gör någonting. Människor som bara står. Vissa står alltid på samma ställe. Vissa flyttar lite på sig. Man måste äta och dricka. Det går att handla grejerna på de olika planeterna. Jag brukar loota när jag är ute på olika planeter, på de olika baserna. Och så stjäler deras mat. Så elak är jag. Nu är vi framme vid försäljnings... där vi ska sälja våra grejer. Vi ska sälja och vi har en Freelance Max. Det första, det är 24 units och den får jag 104 för. Yay! Och sen har vi Quartz, också en sån här som man inte får mycket för. Den är 542 och då får jag 840. Inte heller så att man blir sådär jättelycklig. Sen så kommer den här. Här har vi då 10 000 i Quantanium. Och då får vi 88. Eller 800 000. Vilket är ganska trevligt. Så den säljer vi. Och då har vi fått en summa på över 1 miljon. Det känns jättebra. Jag borde varit där redan. Men som sagt var, den exploderade ju sist. 171360. Jag skriver upp det här så att jag ser vad jag har. Bara för att se. Hålla lite ordning på mina pengar. Så då har vi handlat här. Eller sålt våra grejer. Så att nu ska vi tillbaka igen till vår planet. Eller nej, inte planet, utan till vår station. Det vi skulle kunna göra då, det är ju helt enkelt lasta skeppet eller någon, eller Drake och så Cutlass Black och sälja de sista. Men jag väljer istället att inte göra det, utan att istället spara det till nästa gång. Den här hinner vi aldrig med. Eller? Nej, fasen! Åh, vad irriterad. Ja, 40 sekunder och vänta. Under tiden kan vi titta. Det är ett väldigt vackert ställe. Nu kommer nästa. Men vi gör så, vi syns vid rymdstationen. Då är vi tillbaka på i rymdhamnen igen. I rymdhamnen. Men jag tänkte vi ska faktiskt åka till Metro Center och titta lite på hur en stad ser ut här. Och Metro Center åker man till, för det är där man bor, och man bor på den här, och det är här man kan handla och lite sådana saker. Vi åker och tittar på det innan vi åker tillbaka till våra rymdstation.
allting ser lite nedgånget ut, alltså det är lite smutsigt så. Åker man då till exempel till Microtech som är ett annat sånt där ställe, så är det rent och det är snyggt. Och så som är det andra stället som är på. Det är så. Hela den här planeten är industrialiserad. Nej, det är inte den här planeten förresten. Men du ser liksom det finns gott om rymdhamnar och såna här saker. Och det, jag tycker det är ganska coolt. Så att här någonstans inne är vårat skepp. Och här har du en annan rymdhamn. Jag hoppas att de utvecklas och man kommer i framtiden ha större möjlighet att komma till fler ställen och se andra grejer. Så att städer blir levande. Nu är det i princip bara två ställen man kan åka till. Och det är liksom antingen för att sälja eller som här då. Åka in och handla och bo. Så det är ungefär likadant ut. Det är rätt sunkigt. Där får vi inte ens gå. Då går vi ett andra hållet då. Här inne i sjukhuset. Här vaknar man upp. Och när man dör så hamnar man här inne. Stora. Så här. Det här är ju en PC som utav någon anledning står uppe på en soptunna. Lite sådana här konstiga grejer händer i spelet. Jag tycker den här delen av stan är lite krånglig. Hoppa över kanten. Det känns inte så bra. Det finns till exempel barer och sådana saker man kan handla grejer i om man känner för det. Gick jag fel? Var tog baren vägen? Här är baren. Nej. Jaha. Missar jag bara. Jaha, då är jag trappan ner. Vissa av de här barerna kan man ju faktiskt... kunna köpa någonting. Vi får se om, jag får, om det är jag eller han som får det. Jag hoppas det är jag som får det. Så tydligen snodde jag hans drink. Ja. Man blir påverkad av alkoholen. Så med tanke på att vi ska ut och flyga så kanske jag ska ta det lite försiktigt. Men jag tar och ställer tillbaka där. Ja. Ja, vi går vidare. Jag brukar inte hänga på de här ställena så mycket. Det finns lite olika butiker och så här. Jag tycker att den här är lite krånglig att hitta i. Tydligen är jag även fortfarande på stationen. Ja, som sagt var. Vi går ner här istället. Här! Timer och sånt. Här kan du köpa riktiga, lite snyggare rymddräkter än de du kan köpa på de andra ställena.
Jag tycker en del är lite, ja, lite för mycket. Men... Och sen så kan du köpa kängor och skor, jackor och lite såna här saker. Det finns lite av varje man kan handla här. Lorville som är på nu är den enda rymdstationen som inte säljer vapen. Det finns på alla de andra. Finns det vapenaffärer där man kan handla vapen och så. Alla har vapen. Det kan vara bra att veta. Man ska inte reta folk för mycket. Nu kan vi se om det är vart vi tar vägen nu. Om det här är rätt håll eller om vi åker fel. Det är businessdistriktet. Jag gillar de här fönstren och så här, man kan bara stå och titta ut. Sen finns det sådana här restricted area där man inte liksom kan komma in, man kan inte se vad det finns. Om det beror på att man inte har byggt ut det eller om man helt enkelt, ja, nej, jag vet inte. Jag tror att det är helt enkelt att man inte har byggt ut det. Workers district, här får de som arbetar bo. Gör din skyldighet, do you do det. Ja. Nej, men vi tar väl tillbaka till rymdstationen och så åker vi hem, tror jag. Nu gick jag fel. Hittills skulle jag inte. Det känns lite, alltså det är ganska god miljö, men det känns ju som man nästan skulle kunna bli rånad här nere. Om det inte var för att det stod 6 miljarder vakter överallt. Center. Blå Spaceport Line. Då sitter vi på den. Sticker vi tillbaka. Och där åkte den ner. Ja, men det är fasen. Ja, men vi gör så. Vi syns vid rymdhamnen. Så, då är vi tillbaka i rymdstationen igen. Jag tänkte att vi skulle gå upp och titta på butiken där man kan köpa nya skepp. Här har de ett showroom utomhus för lite olika. Det finns ju rena fighters som är faktiskt ganska häftiga. Det här är ju som ett mindre kryssare. Det här är Crusader. Jag vet inte om vi kan komma. Vi kan åka upp till den. Vi får se. Kan man inte. Jo. Ha. Oops. Bara stå på den stället och ta död på oss själv. Det här är en av de större skeppen då. Långt ifrån det största i sig. Men ändå ett ganska coolt skepp. Ja, jag måste säga att jag tyckte det här var snyggt. Men just nu så har jag inte pengarna. Jag har 1 miljon. Det lär inte räcka långt. Det här skeppet är lite annorlunda. Här har du ganska stora boytor. Här ska det finnas jacuzzi, säger folk. Men jag har aldrig lyckats se den.
Det är ju lite större än de skepp jag har. Du har till och med en egen bar. Du har säten där folk kan sitta. Men det roliga är att lastutrymmet är mindre än det jag har på... Fast det här gillar jag. Att man har ett eget rumskepp. Ett litet rumskepp med också. Vi får se om det blir någonting sånt här. Jag kommer satsa på så småningom. Det tar ju en stund att känna ihop det. De här, alla de här skeppen går ju även att köpa för riktiga pengar. Men... ja. Jag känner mig lite för snål. För att lägga mina egna pengar på sånt här. Den här ska vi utforska med. Men inte idag. Men vill jag köpa ett skepp? Vi har in i butiken som är en New Deal. Här kan du köpa nästan alla skepp som finns. Det finns två ställen till som säljer sina egna. Så här finns det väldigt olika. Här har du Drake till exempel. Och Drake har ju ett antal caterpillar. Den här har jag ju funderat på. Den kostar 4,6. Grejen är att den tar lite mer än... Den tar ju mer än den jag har idag. Cutlass Black, det är den jag har nu. Som är fartyget. Blue, den är ju mer för att kunna gripa folk och lite sådana här saker. Red, det är mer för sjukhus. Herald. Alltså troligtvis det fulaste skeppet som finns. Och sen så har du ett rent kompat skepp då. Hammerhead, det var det, det var det som stod i orten som sa att vi tittar på någon annan gång. Och de här, det här är ju ren, det här är ju mer stridsskepp. Den här skulle jag faktiskt kunna tänka mig. Den är ju rätt cool. Det ser ut som B2-bombare tycker jag. Sen har du lite olika fordon. Det här är en miner modell större. Där man då kan vara fyra personer. En som kör och tre som minar. Rätt cool tycker jag. Det måste jag ju säga. Men eftersom jag inte är en person som tycker om att mina eller spela med andra, utan ofta spela själv, så lär ju inte det vara någonting som är så smart för mig. Lite transportskepp. Två olika. Den här kan köra människor och den här kör grejer. Raft, det här är transportskepp. Jag tycker det är ganska snyggt. Alltså det är, hade jag inte köpt min Freelancer Max så hade jag nog faktiskt funderat på den. Sen har vi lite nya. Noma, den här. Den jag funderade på om jag inte hade köpt Cutlass Black. Om jag skulle köpt för riktiga pengar. Men jag är faktiskt glad att jag köpt min Cutlass. Den här kommer bli mitt stora lastfartyg tror jag. Eller lastskepp. Sen har vi Drake, de tittade vi på. Här har du Grey Rocken. Det är den här man använder för att mina på marken. Jag tycker den här... Det är faktiskt ganska roligt att åka runt och mina med den. Man åker inte så långt på marken för man har ju skeppet med sig nere. Den här är om man är två personer. Tyvärr så funkar den, passar den till Draken då. Här har du misken. Det här är den vanliga lilla. Den stora skillnaden det är liksom hur stort det är bak. Duration, det är mer om du ska åka iväg någonstans. Åka långt. Så den är mer utrustad. Och sen så har vi maxen som jag har. Som du ser liksom, så är lastutrymmet mycket, mycket större. Och här är ju den färgen. Den är i och för sig rätt snygg också. Men jag tycker att min svarta är lite läckrare. Och sen så kan du få den som en gunship. Och sen så har du liksom ja, lite andra olika skepp sådär. Så. Ja, jag vet inte. Jag tycker inte de var snygga. Och sen har vi Origin. Lite olika skepp. De har
inte. Den här är lyxfartyg. En sån här lyxskepp. Men, ja. Här har du 100i. Den finns även som en 300. Och 300 kommer med största sannolikhet bli mitt nästa skepp. För jag tycker den är riktigt snygg. Costellion, det var den vi var inne och tittade på nu. Här är Aurora. Det var det mitt första skepp jag hade. Helt okej. Men jag måste säga att jag gillar Drycutter bättre. Som en daily driver. Eller som en daglig fordon. Ja. Nej, vi skiter där. Vi flyger tillbaka. Nu har vi fått vår miljon. Eller 800 000 som det var. Så att vi åker tillbaka till vår kära rymdstation. Då hämtar vi den. Vi ser var den hamnar någonstans. Här går den ett. Då sticker vi dit. Det är himla tur att man inte behöver ha ordning på allting i någonstans. För då hade det varit helt hopplöst att hitta rätt ordning. Jag blickar efter mig. Jag har en av de absolut största hangarerna man kan tänka sig. Men här får vi ju plats. Det är lite roligt att man får de stora. Oj. Hög puls också. Hög puls. Man har vanliga fall att gå upp för trappan. Nej, skämt sidan. Så. In i skeppet. För att sätta mig. Nej. Nu då. Så. Det kan vara så att det är en flash på gång. Jag hoppas inte det står för mig. Så. Då börjar vi slå på skeppet. Vi sätter på quantum driver. Vi tar fram våra stjärnkarta. Klickar att vi vill åka hem. Och sen så klickar vi på den. Och så säger vi att hit vill jag åka. Och sen så går vi och begär att få upp det på taket. Och så lyfter. Inte för snabbt så man åker in i någonting man inte vill åka in i. Sticker vi. Försöker sikta rakt så man inte krockar med någonting.
Du måste väl lämna atmosfären innan vi kan hitta en bra ställe. Eller hitta så att vi kan hoppa till första checkpointen. Lämna stället uppe. Vad bra. Vi ska upp till 10-12 000. Kommer vi komma ut? Det känns skönt att man kommer ut och man kan få ett bra landmärke. Ska vi se om jag kan få skeppet att vika ner sig dit vi ska. Nu ska vi till ett första hopp, ett första litet hopp. Och det är bara så att vi kan hoppa till nästa ställe. Och då ska vi se, då har vi nästa neråt. Där har vi den, ja. Vi kör lite snabbt här och så återkommer jag när vi kommer fram till andra sidan. Eller förresten, vi gör så här. Det här är lite intressant. Man kan nämligen, när man flyger skönt, lämna och gå ut och göra någonting annat. Man kanske inte ska öppna och kliva ut helt och hållet. Men man kan ju faktiskt lägga sig om man känner för det. Nu är det inte så länge man ska bli flygen här, men man skulle kunna göra det om man ville. Men vi hoppar ut igen. Inte snabbt du. Jag sträckte lite på mig. Så. Vi är tillbaka och tar kontrollen över skeppet. Och nu borde vi... Nej, det är fortfarande 6 miljoner kvar. 6 miljoner kilometer kvar. Det är en bit. Ja. Vi hörs när vi... kommer fram till landningen på rymdstationen, så det kommer bli två stycken hopp innan vi är framme. Vi kör lite snabbt där. Så, då är vi framme vid våran kära rymdstation igen. Vi stänger av quantum driven, drar ner maxhastigheten, aningen. Den är lite väl hög. Och så kör vi hemåt, ner med landningsstället. Som sagt var, vi har vapen. Just nu kan skjuta för jag är utanför. Ja. Jag borde lära mig att köra dogfights, men jag är inte riktigt, jag tycker inte det är riktigt så roligt. Men det beror antagligen på att jag är dålig och dessutom dålig förlorare. Så att därför tycker jag mining och den typen av spel är bättre. Jag spelar ju mer för att slappna av än för att kriga. Det finns ju möjlighet att även göra landuppdrag där man ska jaga människor på marken eller bunker missions där man ska in i bunkrar och leta efter människor. Nu har vi kommit in i vårt förbjudna område. Och kommer snart bli anropad utav flygledaren. Och jag hoppas jag är på rätt sida nu. För att få en bra hangar så jag slipper åka runt hela stället. Det händer ibland. Värst är när man kör Quantanium och då kommer in och får landningsställe på helt andra sidan än vad man själv är. Där och det var inte så illa. Det här skeppet är lite svampigt att köra. Drake Cutter är ju... Cutter Black är ju helt klart mycket bättre. Eller Cutlass Black är ju helt klart mycket bättre. Du ser den här dubbla
de här dubbla som pekar mot varandra som vi har borta vid altimeter nu, den visar ju vart skeppet är på väg. Det är spännande. Sen, jag brukar alltid gå ut när jag ska landa. Jag tycker det är skönare. Jag tycker den är snygg, min svarta färg. Jag fick betala lite extra för det, men det är det värt. Vi får se om man kan göra en snygg landning nu utan att köra sönder någonting. Den här hangaren är ju helt klart mycket mindre än, än den förra vi var på. Snabbt ner. Men det var rätt okej. Och så fyller vi på bränslet. Alltid fyller på bränsle. Och så lagar eventuella saker som har gått sönder. Bara för säkerhets skull. Så. Och så kommer vi ut och kör ut skepp. Så. Det finns öppna dörren eller lämna skeppet, exit ship. Skillnaden är att öppnar du dörren bara, då står dörren öppen sen efteråt, då måste man själv stänga. Som det var nu så valde jag exit ship och då kliver gubben ut och så stänger dörren sig efter gubben. Så, upp och lagra skeppet. Ja, den här rundan gav 800 000. Oh! Jag blir alltid nervös när golvet saknas som man kliver ut. Welcome to the ASOC vehicle retrieval system. Kör vi står. Och då är skeppet säkert i hamn. Kraschar spelet nu så finns allting kvar efteråt. De här paketen som är här, det är när man har dött och skadat sig. Då får man en sjukhusdräkt. Så den här personen då som är här borta och som hämtar ut sitt skepp. Han har antagligen kraschat. Och han får då betala för att få ut sitt skepp igen. Och det händer. Framförallt om man kör container. Då gör man det med jämna mellan. Sen kan du handla medicin och sådana saker. Det finns här. Lite av varje. Och det är även här man vaknar om man har lyckats spränga sitt skepp, vilket händer en annan gång när man kör container. Men jag tänkte vi går upp och tittar på gallerian innan vi slutar. Jag behöver köpa någonting att äta, säger jag. Äta och dricka. Och eftersom jag är hälsokostare så tror jag vi ska gå till ljusbar. Eller om jag ska... Nej, det var en korv idag tror jag. Eller en burrito. Här har vi vapenaffären. Här finns alla möjliga vapen man kan köpa om man vill. Jag brukar inte köpa. Här finns det lite andra rymddräkter och så man kan köpa om man känner för det. De skiljer sig lite från olika butiker. Vissa är snygga, vissa är inte alls snygga. Vissa är väldigt neonaktiga. Här har vi admin office. Hit går man när man vill sälja sina ädelstenar. Då finns det en här. Och här kan man även hämta paket. Om man tar ett uppdrag och köra paket så hämtar man dem här. Och
köper man till exempel guld eller någonting nere på en ö eller nere på en ö, på en planet, så kan man sälja den där. Så går vi upp. Någonting här uppe som är intressant. Ja, vi kan gå dit först. Jag tycker det är lite roligt. Varför står det en spelare där uppe? Jag utgår ju från att det är en spelare i alla fall som har ställt sig där. Här uppe har du Platinum Bay. Där kan man köpa reservdelar till sitt skepp. Olika sådana här butiker på olika platser har till olika skepp och olika storlekar. Så det kan vara ett himla faran om man köpt ett nytt skepp för att få alla de bästa delarna. Sen har vi en bar. Där bartenden tydligen tycker att det är bra att stå uppe på bordet. Ja. Jag skakar på huvudet, säger ingenting. Här har vi en till som tycker det är roligt att stå upp. Men vi går till matmarknaden och så ser vi om vi kan hitta något gott att äta. Här har de varmkorv. Det finns lite olika. Då kan man köpa en double dog om man vill. Och den kostar 5. Så man äter den, stoppar man i sig. Och då är jag mätt nu. Sen har du... Tyvärr så kan man inte köpa alla grejerna. Alltså det har varit jätteroligt att kunna köpa nachochips, men det kan man inte. Men vill jag ha en dricka så kan jag titta på dricka. Vad innehåller den? Den är hypermetabolic. Och ger mig energi. Nej, men den tar vi. Men om jag köper den när jag är inne i det läget så hamnar den i min packning. Jag vill ju dricka nu. Så jag kör en quick buy. Så ja. Öppnar den. Och så dricker vi. Det roliga är att gubbarna bara slänger den. Han bara skickar iväg den när den är tom. Om man inte dricker den helt full. Hit brukar gå annars, ljusbaren, och om man vill köpa. Här kan man köpa juice som både hjälper mot hunger och törst. Jag kan köpa äpple och jag kan köpa vatten. Men i min inventory just nu så har jag både äpplen och dricka. Så jag hade egentligen inte behövt göra någonting utav det. Och titta. Ibland kan man få de här att sätta sig tillsammans. Ibland går det inte. Idag gick det bra. Det känns meningslöst att ha spridda överallt. Så vi har, och sen så har man lite olika proteinbar och snackbar. Det här är medpen som man kan använda för att läka mig själv. Så tittar man då vad man har. Det här är vad jag har på stationen. Och då har jag 3 olika brösthanersk. Jag har ben. Jag har armar till den. Jag har 2 olika ryggsäckar. Den gula ryggsäcken har jag framförallt när jag är ute och minar. Den andra har jag när jag ska köra någonting som kräver att jag har vapen och ammunition med mig. Sen är det hjälmar jag hittat. Jag försöker hitta ställen där jag kan sälja dem så jag får pengar för dem. De jag har kvar nu, som den här till exempel. Så jag kan sätta på den. Den kan jag inte, jag måste ha en utdragbom eller skit i det. Jag vill sälja den så jag får pengar för den. Det är inte alltid man får det. Sen har jag mina kläder. Där är den här sjukvårdsdräkten som man har. Den går att sälja också och då får man 5 UC för den. Alltså 5 mynt.
Byxorna är lätta att hitta. Jackan hade jag tur att hitta vid ett tillfälle. Jag har hittat en kepp som tydligen tillhör en vaktstyrka. Jag tycker det är ganska fint, men jag har sparat den. Sen har jag en annan keps. Jag har ungefär samma saker på alla de olika stationer jag befinner mig på, så att jag alltid har lite kläder och så. Jag tycker det är mer realistiskt att man byter om när man kommer till en, när man har jobbat färdigt så byter man om till privata kläder. Och jag gillar cargo pants i verkligheten också, så att det passar ju bra. Här är mina vapen, en blandning av olika pistoler, och här är en flare som ger lite ljus. Här har vi en viktiga del. Överst här är en mind gadget som man kan använda för att spräcka stenar. Och här är för att kunna handmina. Och det här är en supertool som man använder då för att kunna dels tractor beam som man kan lyfta tunga grejer och dra in dem på skeppet eller flytta på dem. Du har mining attachment som gör att du då kan spräcka stenar och såna här saker. Sen har du medpen, och den kan du använda både på dig själv och på andra, så att den är ganska bra med sig. När jag är ute och minar har jag alltid en sån här med mig. Och samtidigt så är det så att man spränger sig själv med mellanrum, och då är det lika bra att ha med dig. Sen har vi ammunition. Det här är till medpainen, det här är till pistolerna, ja, det är till lite olika vapen som jag har. Men i Weagle så finns de delarna som jag då ska, som jag då använder. Det här är de aktiva som jag förbrukar då när jag minar då, så förbrukar man de här. Och då jag har köpt ett antal så jag har såna liggande. Och sen så är det maten. Och när den tar slut, då stannar jag till på någon rymdstation någonstans och så lootar jag. Eller det, jag åker ner till en av de månaderna till någon av de stationer som finns där nere, och så går man in och lootar. Ja, jag gillar att loota. Loota är roligt. Det finns även ställen där man kan loota och hitta vapen. Det kan man bara göra på vissa ställen. Men det känns som att det kanske är läge att börja dra sig tillbaka. Det finns till exempel en noodlebar, men det enda du kan göra det är att köpa drycker. Här finns till exempel nudlar, men jag kan inte äta dem. Det är jättetråkigt. Det har varit mycket roligare om pizza. Det har också varit en rolig grej att kunna köpa liksom, men, och äta, men det kan man inte. Det kommer väl förhoppningsvis. Det känns ju meningslöst att inte ha det. Men det är en alfa och man får ta det för vad det är. Jag gillar spelet, och det har jag sagt några gånger, så det vet jag. Lost and found. Men vi gör så att vi lämnar gallerian och så avslutar vi det här avsnittet på samma ställe, nästan på samma ställe där vi började, i bostadskvarteret. Så vi åker ner till, jag vet inte om man åker ner eller om man åker till sidan eller om man åker, men vi åker i alla fall till hangarerna och bostadskvarteren. Bostadskvarteren ligger här. Och jag brukar sätta mig när jag är klar. Så. Och sen så loggar jag ut. Escape. Exit menu. Och då lämnar vi.